vi fortsätter på tema mat, för det har ju varit regnigt och grått under försommaren. Men det har sina fördelar, ska ni veta. Mm, och mycket svamp och bär redan nu. En bra svamp- och bärsäsong, är det så? Pelle Holmberg, som är vår svampexpert. Det är mycket bra. Vi betonar på mycket. Alltså, det har varit väldigt dåliga blåbärsår här i området. Men i hela Sverige verkar det bli en fantastisk blåbärsskörd. Så du kände det redan i maj där när alla andra ojade sig? Du bara, yes, nu kommer det. Pensionär, nu får jag göra det jag vill ensam ute i skogen. Och ibland är Alfred med också förstås. Ja, det är vanligt som du sa. Nästan är bättre svampplockare än du är. Han upptäcker saker som inte jag upptäcker nu. Ja, det är bra. Man ska ha med sig en backup. Vi har ett litet smörgåsbord nästan framför oss här. Och ska vi bara peka, det är några saker känner jag faktiskt igen, tror du eller ej. Det här till exempel ser ut som kantareller. Men det är blandat här, ser du. För att den där, ser du, den där syns ju, den är ju ganska blek. Ja, blekkantarell. Den kan man kalla den för. Och den växer med ekar och så. De andra kantarellerna, de växer ofta i granskogen eller tallskogen. Men de smakar precis likadant. Underbart, säger svenska folket. För det här är Sveriges, här har vi lite mer gula kantareller som har lite mer. Men de här, de har ju en arom som tycks, ja, det svenska vindet. Och är det snigeln som har... Ja, det är snigelår också, tyvärr. Ja. Väldigt mycket sniglar. Men det är mycket kantareller och det är också andra svampar. Soppar, den här ser ju jätteläskig ut, men den är lika god som en kajoan faktiskt. Det är det här för sopp? Rodsopp. Okay. Bara till för de som har hållit på länge som svampplockare. Varför det? Ja, det finns en annan som ser nästan likadan ut. Och den är lite misstänkt svagt giftig. Men sen finns det en på Öland och Gotland som heter jävelsopp. Och det, soppa, det är sådana här som är lite skumgummiaktiga. De här är ju röda, ni känner att det är som en tvättsvamp eller något sånt där. Så soppa, det är en väldigt bra grupp och det här är en finluden stensopp. Stensoppen hade vi väldigt mycket förra året, men det här är alltså en lövskogskaljoan kan vi säga. Du, när du säger att en svamp är misstänkt giftig, vad menas med att den är misstänkt giftig? Det är ju en gång i tiden när de började skriva svampböcker så provåt de ju. Och den där var definitivt giftig, men den där är misstänkt. Jag fick bara lite ont i magen. Så att det är så vi har lärt oss genom åren. Va? Och vi har ju giftinformationscentralen också. Men soppar är en bra grupp kan man säga. Bara se upp med de här sopparna som är röda på Öland och Gotland. De är så väldigt sällsynta. Jag har sett den en gång, den här svampen. Jag kan tänka mig att du plockar mest i Stockholmsområdet. Hur ser kantarellskörden ut i norra och södra Sverige? Finns det norra mycket? Har väl inte riktigt kommit igång än. Södra är det definitivt. Den här bleka, den finns ända ner till Skåne och bokskog och ek och sådär. Så att det är stort... kantarellår i stora delar av landet, men fjällkantarellerna de kom ju om en månad ungefär. Sen när man då har plockat kantarellerna, man kan göra lite olika saker, men bland det godaste brukar ju ändå vara att smörsteka dem. Ja, det är alltid så på en utställning. Vilket leende! Så är det så här. Men du, så har man stått och pratat och försökt göra reklam för något annat, men du måste säga smörstekta kantareller på en macka, det är grejen. Ja, det är det verkligen. Och vi ska väl... Kort historia, svenskarna är inte svampätare. Okay. Hellre dog man att man åt svamp. Alltså. Till helvete är kosöpp, tokiga svin och herrskapsfolk. Men det är konstigt när vi har det så nära. Ja, och vi har haft hungersår. Och har man hållit på med barkbröd som går till en jävla massa med energi, förlåt, för att få fram det där lilla brödet. Så att svamp borde ju, det är ju en stor grej i Japan, Kina, asiatiska, de plockar alla svamp. Men i Norden så är det norrmän och svenska. Vi har historiskt sett inga svampätare. Vad krävs för att vi ska komma igång då? Att vi ska Nu är det på gång. Väldigt. Ja, det är det. Ja. Och vi har ju en liten ny grön våg, alltså de här som vill pröva på. Det har vi märkt på våra utställningar så, att det kommer väldigt mycket mer unga idag än bara för några år sedan. Vad vill du ge för tips då för de som ska ut i skogen och plocka och som inte känner sig så bevandrade i skogen? Ja, men det är ju kantarellerna. Och det spelar ju ingen roll om det är den bleka eller den gula. Ja, nu, ta en liten sked här så kan du ta fler gånger. Men vad sa kantareller? Men jag tänker just när man går ut, vad ska man ha med sig? Ja, en korg. Det här är en korg som jag kan göra reklam för det går inte att få tag i. Men en korg som är öppen så här, va? Vad gott det var, Pelle. Mumsa på ni. Och sen ska man ha en svampkniv.
Och en svampkniv. Varför skillnad på en svampkniv och vanlig kökskniv? Ja, det är att man har en borste där, va? Den är ju gjord där nere. Jag skär igenom och så ser jag att den där var ju lite angripen, va? Så skär man bort tills man får den. Ja, det går ju inte, för att det var nästan angripet alltihop. Så den där blodsoppen var inte så vidare. Men vi tar den där. Jag skär bort den här och så skär jag igenom. Och så ser jag om det har gått larver i här. Den var ju jättefin. Mm. Och det här är alltså en finluden stensopp. Och det här är ju fransmän och italienarnas stora delikatess, förutom tryfflar, va? Mm. Så att det här är en mycket, mycket god matsvamp som kan användas till såser och soppor och allt möjligt. Och med kantarellerna då, som vi går på jakt efter nu, gör du någonting med dem också när du väl är i skogen? Eller plockar du bara dem? Nej, man tar... Vi vrickar upp den här svampen och sen så tar jag och skär bort det där lite jordiga, va? Så att det där... Och sen kan jag putsa då, om det är lite blött och lite jordigt så här, så får man rensat den, man grovrensar den. Och sen när man kommer hem så kanske man kollar, ibland så kan man få se att det är, den här var jättefin, men ibland så är det något som kanske rör sig. Det är en speciell liten skalbagge som är förtjust i den här också. Och då låter vi bli den. Och då kan man göra så att man bara petar bort det där, va? För att svampen är ju inte, man behöver inte slänga den bara för att den där hatten kanske är jättebra. Men innan du går in på vad jag ser du har i handen, så måste jag fråga just med kantarellen. För att jag plockar inte så jätteofta, det måste jag tyvärr erkänna. Mm. Så att jag skulle gärna skölja av dem när jag kommer hem för att bli av med den där sista jorden. Ja, hellre en sköljning för mycket än för lite. Alltså, det finns ju inget värre än att äta en svampstuvning med lite sand i. Ja, men man ska ändå skölja dem. Ja, det spelar ingen roll. Smaken försvinner inte. Det är en del som tror att det ska försvinna om man sköljer så smakar det mindre. Så skulle ju kantareller efter regnen inte smaka så mycket. Men det gör de. Ja, det är sant. Det är nog klokt. Lite rött och lite blått har vi här. Ja. Bär, blåbär känner vi igen, och smultron också. Ja. Ja, det är som sagt, det har ju varit ett väldigt bra växtår, va? Och det var länge sedan jag plockade så mycket smultron som jag har gjort i år. Och blåbärna, de börjar bli så att man kan till och med snart börja plocka med en plockare om man är van vid det. Annars får man ju gå liksom och plocka. Och redan söta, de har förlorat den där syrligheten. Ja. Är det blåbärna eller smultron? Ja, blåbärna. Ja. Mm. Smultron är fortfarande en del lite, men tillsammans blir det ju en väldigt bra blåbär och smultron på en liten tårta eller en sån där. Det är inte så dumt. Vad tycker du att man ska göra då av blåbär? Är så gott att äta färskt, till exempel till fil eller mjölk. Ja. Hur tycker du annars att man ska göra om man ska spara dem? Ja, man kan ju göra så som en del tycker om blåbärs saft. Och sen så kan man ju göra blåbärspajer. Det har ju pratats om en bandmask som skulle vara otäck, och den har alltså kommit in i Sverige. Men jag menar, om man kokar en blåbärssaft och så, om man är rädd för den där, då är ju faran borta. Alltså, allting uppvärms är ju helt ofarligt. Det var bra att du kom hit, Pelle, och sa till oss att ut i skogen, ta med korgen och börja plocka och skörda. Och gärna barnen. Det här med barnen, de tycker ofta det är roligt för att de har närmare till svampen, va? Och pappa och mamma, de ser inte så bra, va? Det tackar morfar för. Ja, precis. Så att de brukar uppskatta det, i alla fall när de är riktigt små. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack så mycket.